tips för hur du lyckas med en workshop. 1. Förbered dig noga. Planera starten, mitten och slutet. Och sätt tydliga ramar för hur du hanterar kaoset däremellan. 2. För att släppa lös kreativiteten, starta varje mening med ja och istället för nej, men. På så sätt bygger ni vidare på varandras idéer istället för att recensera dem. 3. Du sätter energin i rummet. Den energin du ger är den energin deltagarna kommer ha. Tänk på vad du utstrålar. Vill du se hela min DIK-session? Klicka på länken.